det är en spännande värld vi lever i och planeten är ju vårt arbetsfält. Så ofta får jag frågan om jag sa biologi när jag sagt geologi. Så jag hoppas det kommer ändras. Ja, framöver kommer nog fler veta vad Daniel Preis från Helsingborg egentligen pluggar till. För just nu är det rekordmånga som sökt till geologiutbildningen i Lund. Och här på den förgiftade Bullervallen i Hyllinge är det just en geolog som skulle kunna användas. Man tar prover i marken för att se vad för typ av förorening det är, åt vilket håll den sprider sig, hur stor spridningstakten. Inom till exempel hydrogeologi så lär man sig hur vatten rör sig genom olika marker. Och det är en väldigt viktig gren här. Geologi handlar om skapandet, sammansättningen och förändringen av jordens bergarter och sediment som grus och lera. Och med bland annat en blomstrande gruvbransch så har eleverna inga större problem att få jobb efter utbildningen. På institutionen så märker man ju av det genom att man hela tiden hör att nyutgångna studenter har jobb direkt. Det är väldigt sällan jag hör talas om någon som måste anstränga sig för att söka, utan företag till och med ringer upp våra lärare och frågar efter oss.